Hej alla! Nu är jag på Kristinehamns konstmuseum och jag är så glad, för här är utställningen om Katja of Sweden, den fantastiska vandringsutställningen som var på Röhsska museet för lite mer än ett år sedan som jag recenserade. Den var bland det bästa jag har sett, den var helt fantastisk, en fullständigt tredimensionell upplevelse med allt ifrån rätt musik till ljussättning. Nu har den vandrat vidare och befinner sig alltså i Värmland på Kristinehamns konstmuseum. Den finns här ända till september och jag rekommenderar riktigt varmt att man tar sig en tur till fantastiska Värmland, till deras supertrevliga restaurang här på museet som heter Pannscentralen. De har också superfina fasta utställningar, men den här Katja är bara top notch. Ha en jättebra dag. Hej!